Ja, då var det bara 2 dagar kvar på år 2019 och snart är det dags att avge nyårslöften. Ja, som att sluta röka, sluta kröka, börja motionera mera, äta rätt mat, sluta med socker och så vidare. Det där kan du allt. Vad man kan göra, avge för nyårslöften. Problemet med nyårslöften är ju att de är svåra att hålla. Och det handlar ju om vår karaktär. Och vad är då karaktär för någonting? Din karaktär sitter i din personlighet. Och din personlighet, den har du byggt upp tidigt. Jag kommer att tänka på ett test som kallas för marshmallow-testet. Där man utsätter små barn för en frestelse. Och det visar sig de barn som klarar av frestelsen bäst har det också gått bäst för i livet, och det tål jag att tänka på. Och det har ju med karaktär att göra förstås. Karaktären sitter i din personlighet och din personlighet skapar din verklighet. Så hur ska man då jobba med denna personlighet, karaktär, för att klara av att hålla nyårslöftet? Ja, det kommer jag förstås att avslöja, men det blir inte först nästa år. För en vecka eller två ska du väl klara av att hålla nyårslöftet, eller hur?